God morgon, klockan är ungefär 10:08 på morgonen. Jag befinner mig i Stockholm central just nu. Den här videon kommer vara sponsrad och i samarbete med Svebus. Det är ett svenskt bussföretag som kör till lite andra ställen också. Idag ska jag till Oslo, Norge. Jag har aldrig varit i Norge förut. Och jag har inte tid att stanna så länge heller, i och med att jag jobbar ganska mycket. Så jag kommer vara där en natt. Och sen så tar vi bussen tillbaka imorgon. Det kommer vara intensivt, men som ni vet älskar jag att bara komma bort från Stockholm. Och det här är en av väldigt många andra sjuka saker som jag väljer att göra. Jag brukar inte gilla att åka buss så mycket, men det var väldigt bekvämt, det var fint, så jag är fullt, alltså man underskattar sitt egna land, det var jättefint att åka igenom allting. I alla fall nu ska jag försöka hitta till hotellet, det ska inte ligga snitt på. Till den här snygga målningen, eller reflektivmålningen i bakgrunden. Nu ska vi gå. Så basically här är rummet jättelitet och jättesimpelt, men nice. Där. Nu har jag precis ätit lite middag. Jag köpte en sallad på en typ en hälsobar. Hittade en kokosnöt. Så jag går runt som den extrema turisten som tror att hon är på typ en solig plats. Okej, det är soligt här, men en varmare plats. En kokosnöt i handen, men den är fett god. Tillbaka på hotellet. Jag kommer nog antagligen gå och lägga mig väldigt snart, för jag ska upp jättetidigt. Jag vill hinna utnyttja så många timmar som möjligt i Oslo imorgon. Jag åker ju tillbaka mitt på dagen imorgon. I och med att det är en blixtvisit och jag inte känner att jag hade tiden att stanna mycket längre, i och med att jag jobbar. Jag kommer åka med Svebus hem igen. Jag ser faktiskt fram emot det, för att det var väldigt fint att åka den vägen. Så nej, men det kommer bli mysigt. Men jag vill verkligen försöka ta vara på tiden imorgon också. Så jag kommer gå upp jättetidigt. Jag har fått lite förslag på kaféer och på en plats som jag vill till. Så jag ska försöka hinna med det. Om jag lyckas hitta dit. Ja, jag tror jag ska sova snart. Just nu sitter jag och äter upp min kokosnöt. Jag har kvar den. Det är ju faktiskt kokos i den också. Så jag vet inte om ni kan se. Ja, jag försöker gröpa ur det i alla fall. Det
Det går inte jättebra, men i alla fall, jag försöker. Det har varit jättemysigt idag. Jag satte mig på en takterrass, som ni såg. Det var faktiskt på Grand Hotel här i Oslo. Där satte jag mig och tog ett glas vin. Sen gick jag hem igen. Jag handlade lite till bussresan imorgon. Sen gick jag hem. Ja. Nu ska jag skippa det här. God morgon. Nu så är klockan strax innan 8 på morgonen. Jag ville ju verkligen ta vara på den här dagen. Jag skulle ha gått upp lite tidigare, men jag var svintrött. Men jag är på väg till en juice bar just nu som jag tänkte käka lite frukost på. Det är en rejäl gång. Det är ett rejält gång jag stod dit. Men morgonpromenad på den. Okej. Hej då, rummet. Alltså jag ska försvara det här med att alltså åka jättekort och intensivt. Det här är ju värre. Det här är ju kortare än resan vi gjorde till Alicante. Då var det ju även helg, det var 2 nätter, det här var en natt. Resvägen tar ju lång tid i och med att det är buss. Men som jag sa, det är jättemysigt att sitta igenom hela Sverige. Jag hade min målarbok med mig, liksom på musik. Alltså jag fattar om det inte är någonting man kanske vill sitta och göra konstant eller typ hela tiden. Men alltså jag gör ju aldrig det. Jag åker aldrig buss så långt, jag har gjort det en gång tidigare. Men jag vet inte, det är mysigt. Och som sagt, när vi åkte till Alicante så hade ju inte vi någonting planerat. Vi hade inga speciella saker vi ville göra, inga speciella saker vi ville plats vi ville se, utan det var mer bara vara där och ha semester. Och det var typ lite det jag har här också. Jag har ingenting planerat, jag kan inget om Oslo, jag har aldrig varit här förut, så jag liksom jag söker lite om det är något speciellt, om det finns några bra matställen. Annars jag har ju ingenting, jag bara går och ser vart jag kommer, och det gör lite också att jag inte blir lika stressad över det jag gör, utan jag går och ser var jag kommer, och då får det bli vad det blir, och då blir jag inte stressad, och då, jag vet inte, det blir lugnare. Det blir inte det här, ska du åka till London över 2 dagar och aldrig varit där tidigare och vill se precis allt, då blir du stressad och då kommer du inte hinna se allt, för det går inte. Men det är mysigt. Jag ska åka om några timmar, så att jag kommer nog chilla lite här nere och sen försöker jag skaffa någon mat så att jag har på bussresan hem.